soldaterna mått, utan det betyder formationsvarv. Då ska man ta sig runt den nära 6 kilometer långa banan. Får vi se om vi får hänga med genom de klassiska kurvorna. Kanske inte, ja, nästan lika klassiska som Monzas passeringar. Vi börjar då med en snabb högerkurva. Det är ett, det ser inte de här bilarna inte så mycket släpp ner genom Kops. Och det gäller att träffa rätt i Kops. Man har en ganska lång exit ur den, så att även om man kommer och driver ut lite grann så kan man klara nästa raksträcka. Och sen är det en trio av kurvor. Maggots, Beckets, innan man går ut på Chapel och Hangar Straight. Där är vi framme då i Maggots. Och här gäller det också att träffa väldigt rätt för att få med sig fart nu på den så viktiga Hangar Straight, som är den längsta raksträckan på hela banan. Oj, en avåkning redan på formationsvarvet. Timo Bernard åker av redan på formationsvarvet. Ja, kalla däck, kanske lite för hård ingång eller till och med ett gaspådrag. Jag tror att Timo Bernard så sitter i bilen nu. Ja, på väg upp för att återta sin startposition. Olivier Kennel. It's an important weekend for Peugeot because Stéphane Carazin can become a champion in the Le Mans series, but it's also the start of a new era of the endurance racing. Yeah, but I think Stéphane is already champion. But concerning the new International Le Mans Cup, it's honestly, yes, it is a new series. And we are very pleased to engage this series. And Silverstone will be the first. So. We will see, but honestly, we are there. We try to win Silverstone, first of all. Thank you, Olivier. Ja, Olivier Kennel alltså pratade om dels avslutningen här ifrån Silverstone på Le Mans-serien, men att man är med här beror ju också på att man satsar på de här tre serierna som går i tre kontinenter. Silverstone den första tävlingen, så kör man Petit Le Mans på Road Atlanta-banan i USA den 1 oktober, så avslutar man 1000 km på Zhuhai i Kina den 5-7 november. Så att just att tävla på tre kontinenter är extra utmanande naturligtvis för både Peugeot och Audi. Ja, han åkte tillbaks här, Timo Bernard, till sin normala gridposition. Och bilarna fortsätter på formationsvarvet. Och medan Timo Bernard har varit ute och kört i gräset, så har vi då hela gänget uppställda. Vi har kommit förbi Hangar Straight, vi har kommit ner till Stowe Vale och Club. Och sen har vi det nya området här, The Loop, som varit lite förvirrande för en hel del av förarna här nu, som har lärt sig Silverstone sedan tidigare, och så plötsligt har det dykt upp en slinga till. Och nu är man där nere. Och så kommer man upp på en rak sträcka till, och det är en fantastisk anläggning det här. Det är så mycket läktarplatser och så mycket aktiviteter och byggnader, och att det är det British Home och Motorsport, det är ingen tvekan. Och nu har vi bilarna på väg. Den säkerhetsbilen har gått in i depån och vi väntar då på grönt lyser, rullande start. Och de båda Audi-bilarna här med McNish. Och lite problem för Bernard att få grepp här. Men det är person på andra plats i alla fall. Vi ska se om alla kommer igenom snabba kopsen. Och det är lite saneringsmedel som ligger där sedan tidigare hit. Och det dammar och försämrar sikte förstås. Så det är Audi, Peugeot, Audi. Och då är det Peugeot på fjärde plats också, Reka-bilen. Och så hela horden av LMP2-bilar där bakom. Och så får vi åka med start nummer 1. Ja, åtminstone fick vi göra det under en kort tid. McNish och Anthony Davison. Man toppar med en skotte och en engelsman i de här båda fabriksteamen.
Och Timo Bernardo på tredje plats fick väl lite skräp på däcken och har inte maxgrepp redan från början, men nu ska det börja byggas upp när man är på väg ut att avverka varv 1 i 1000 km loppet på Silverstone. Nu ska vi se om några här bakom Revion-teamet till exempel med startnummer 13 och 009. Lola Aston Martin, den kan, för jag har henne i bild, kan bilda upp till någon form av kamp. Men det troliga är väl att Audi och Peugeot kommer att segla iväg lite grann i täten. Ford Racers bil som man faktiskt bara delar med Johnny Cocker. Det är med bara två den här bilen den här helgen. Det gäller att få mycket körning. Ligger ganska väl framme där och kvalade in som sjua. Och så ser vi LNT's Ginetta Saitek. Team LNT med Tony Burgess, Johnny Bolem och Chris McMurray. Den som är orange i Ginettas officiella färg. Men tillbaka till ledarebilen, nummer 7, Alan McNish. Och även om det här är ett långt lopp så vill inte person släppa iväg någon Audi, utan nu gäller det att kämpa om placeringarna. Vi har sett tidigare att det kan faktiskt vara strid på kniven hela tävlingar igenom. Här får vi hoppas vi kan få stanna kvar här i Sittbrunnen hos Anthony Davidson. Det fick vi inte. Så ska vi alldeles strax då 45 stark. Bilar startfält är det, men vi fick inte se GT2-toppen. Det är en så otacksam uppgift kan man tycka att köra en GT2-bil mot de här snabba prototyperna. Men de har ju sitt race. Det som gör livet lite besvärligare är förstås de här fartskillnaderna och det faktum att de utsätts för varvningar så många gånger samtidigt som de ska kämpa om topppositioner själva. Och här kommer Davidson, en riktigt tuff attack här. Det är inte ett sprintrace utan det är 1000 km lopp, men det tycks Anthony Davidson inte bry sig om. Eller också har han glömt det. Och lite saneringsmedel från föregående hit. Man har bland annat kört den europeiska Radical-serien som ju flankerar den här Le Mans-serien varje år. Man har dem alltså som separata en timmars lopp. Och det är de värsta Radical-bilarna är bilar med V8-motorer faktiskt på runt 400 hästkrafter. Så betydligt vassare grejer än vad vi åker med hemma. Och vi brukar även ha med en Radical, en LMP2-bil i de här sammanhangen. Men inte denna gång, och det är en helt annan konstruktion då i kolfiber. Ja, det är hård press här nu på ledande Alan McNish. Och det ser ut som att åtminstone fabrikspersonen har lite mer att ge. Då kan man fråga sig vad som skiljer Orecas bil mot fabriksbilen, och det kan jag faktiskt inte svara på. Får man nog ha väldigt mycket inside om man ska kunna besvara. Nicolas Minassian som delar bil då med Anthony Davidson. Ja, riktigt bra fight här under den ledande varven. Och frågan är då, var ska han kunna ta sig förbi Anthony Davidson? Ja, genom lite snabbare utgång från Chapel här så ska han kunna kanske på Hangar Straight passera. Och är det någon som har problem redan nu? Och inte sprida ut av en säkerhetsbil på banan. Det är frågan om det har läckt ut så pass mycket olja så att man av den anledningen plockar ut en säkerhetsbil. Var har vi den bilen då? Ja, lite märkligt för att det är inga indikationer. Man har ett lampsystem på den här banan som indikerar. Men jag ser inga gula lampor. Det kanske var en felaktig information vi fick här i bild. Och
kampen fortsätter i täten och Timo Pärdan hänger bra med han också. Och även om reka person, så att det är den här kvartetten inte oväntat som har ryckt ifrån. Och de har växt avståndet mellan fyran och femman till 5 sekunder. Och det är Remion-teamets Andrea Blicki som håller femteplatsen och bästa utav de bensindrivna ekipagen. Nu är Davison riktigt nära. Davison som vi kommer ihåg, både McNish och Davison har ju varit i Formel 1. Vi kommer ihåg Davison som väldigt snabb fredagsförare på den tiden när Björn Widheim körde för Jaguar till exempel. Då var ju Davison i Honda alltid bäst på fredagarna. Men hans förväntade FN-karriär förbyttes till sportvagnar. Jag vet inte om han är så missnöjd över det. Timo Bernhard börjar faktiskt plocka in lite grann på de här. Här åker vi för övrigt med tysken. Och där har vi då bilarna i GT2. Det pratas mycket om dem. Vi får väl anledning. Vet jag att BMW också, BMW Schnitz.